Hvad siger du? Jeg skal lige slå mig med kedja. Hvorfor? Jeg springer over hele tiden. Hvad skal jeg gøre? Hvad? Det skulle du aldrig have købt. Ja, den skulle du aldrig have købt. Köpte honom där. Nej, det er jo rent. Det er penge ud af vinduet, altså. Er det ikke rigtigt? Jag fick stjålet den andra. Du får stjålet en cykel også. Om min cykel blev stjålet så skaffade han en cykel till mig. Nå for helvede. Det var meget fint av honom. Ja, det er det. Kæft, du sitter där nere så gör jag till ett system för 100 kronor väl. V4. Hvad så? Och så rör jag egentligen och så kommer det in en annan kontorfyr och köper en som automaten går igenom för 200 kronor. Han får 9300 tillbaka. Fan. Jag fick ingenting. Helvete.